Niklas Svensson, politisk reporter på Expressen. Hej. Hej. Du har gjort många Almedalen. Vi är här nu på Miljöpartiets dag. Men med din insikt, hur högt upp på agendan är egentligen miljöfrågan för de politiska partierna generellt sett? Jag skulle säga att för Miljöpartiet så är frågan ständigt högt på agendan, men ganska långt ner på agendan för de andra partierna. Nu i Almedalen i år så talar vi om ekonomisk kris i Europa och om helt andra saker än miljön, även om Miljöpartiet just denna dag försöker att plocka upp klimatfrågan och miljöpolitiken på agendan igen. Men jag tror inte de kommer att lyckas. Okej, de andra partierna kommer inte äga på? Nej, jag tror inte det. Det är klart att om de i enskilda seminarier och vid enskilda tillfällen får frågor så kommer de att hävda att de har en plan för hur man ska hantera klimatet och hur man ska satsa på ett hållbart Sverige och sådär. Men det blir mest floskler, tror jag, ifrån de andra partierna. Vi kommer inte att få några konkreta politiska förslag ifrån de andra partierna som rör miljöpolitik. Vi väljare då? Hur högt upp på agendan är den för oss? Jag har inte sett någon undersökning nu på senare tid, men jag skulle tro att väljarna gör ungefär samma bedömning som de övriga politiska partierna. Att det är inte en fråga som engagerar speciellt mycket idag. Klimatfrågan och miljöfrågan var högaktuell för några år sedan. Vi hade nyligen ett klimattoppmöte i Durban. Men inte heller då fick det något genomslag. Jag tror att efter den stora miljökonferensen i Köpenhamn, då politiker från hela världen misslyckades med att komma överens, så har väljarna uppfattningen att det här inte är en viktig fråga längre. Den var ju så otroligt viktig inför Köpenhamn. Hur märker du av det? Hur rapporterar Expressen kring miljöfrågan? Ja, men vi rapporterar ju om det som politikerna pratar om i stor utsträckning, och det innebär också att vi på senare tid inte har haft miljöfrågan särskilt högt på vår journalistiska agenda. Därmed inte sagt att frågan kan vakna till liv igen plötsligt. Vi vet och vi såg vad som hände efter katastrofen i Japan, hur man började prata om kärnkraft över hela världen. Det är klart att det kan inträffa saker i vår omvärld som gör att miljöfrågan snabbt lyfts upp igen på agendan. Tack så mycket, Niklas Svensson. Tack själv.